Vi får ju höra att det är väldigt schysst att det finns en riktig rammakare. För kunderna betyder det ju att de får en genuin och gediget hantverk och att de känner sig trygga. Den glädjen som folk känner när de hämtar upp en tavla. Wow, vad bra det blir, vad kul, vad härligt. Och vi gör ju dem där hantverksmässigt och limmar dem med växtlimsremsor och stiftar och förseglar. Så de här håller ju 35-40 år. Vi har en fantastisk lokal med Katarina Barngatan och Allén utanför där solen skiner. Vi har ingen anledning att flytta. Här kommer vi vara kvar i 50 år till.